Lyssnarnavaren, det är Helena, sekreterare. Ja, hejsan, här har vi Johanna. Jag bokade om mitt rutinultraljud till imorgon, för jag var sjuk i måndags. Ja. Och jag är ganska förkyld fortfarande. Ja. God morgon och välkomna till en väldigt, väldigt förkyld video. Jag fick precis ringa och boka om mitt andra rutinultraljud, eftersom jag skulle egentligen dit i måndags men blev dålig, och nu skulle jag dit i morgon men är fortfarande, som ni hör, väldigt förkyld. Så att nu skulle de ringa tillbaka om förhoppningsvis en tid, måndag eller tisdag nästa vecka, för att det var så himla fullt på tider, så himla surt när man har gått och väntat på denna dagen. Men den som väntar på något gott, förhoppningsvis. Det är vad det är. Det är vad det är. Så att jag tänkte i alla fall nu, Elin också förkyld, så att hon är hemma, och Agnes vill också vara hemma med oss. Så att nu när vi har lite tid, så varför inte spela in en ny video. I den här videon tänkte jag visa uppdatering på vår utbyggnad. Den är inte helt färdig, men nästan helt färdig. Och en liten graviduppdatering. Jag är i vecka 20 nu, alltså halva tiden har gått. Helt galet. Jag känner mig fortfarande inte så speciellt gravid. Men det är väl positivt, tänker jag. Så att vi startar igång den här dagen. Vi har precis käkat frukost. Och klockan är 20:09. Vi sov lite längre idag, så det var skönt. Nu har jag varit hemma i så många dagar, så att jag känner för att bättre upp ansiktet. Bättre upp ansiktet här lite för min egen skull, och kanske lite för er skull. För att dölja den här förkylningen lite grann. Men först... Men det är långt ner idag. Men medans jag kör en liten makeup, så kanske jag kan köra en liten graviduppdatering då. Jag har som sagt gått halva tiden nu, och jag mår väldigt bra. Som sagt, jag glömmer nästan lite bort att jag är gravid. Eftersom det är mitt tredje barn, så flyger tiden förbi, känns det som. Och jag har inte lika mycket tid och, till att lägga fokus på graviditeten. Om man då jämför med sin första graviditet, så levde man ju liksom i hela den här graviditetsbubblan på ett helt annat sätt. Så det är liksom enorm skillnad. Men samtidigt också positivt på något sätt. Det finns, jag går liksom inte på något sätt och oroa mig någon onödan, att, och så här. Jag bara förlitar mig på min kropp, helt enkelt. Men det ska ju bli trevligt att få komma på rutinultraljud. Oj. Ska det faktiskt. Och vi har ju bestämt att vi ska ta reda på kön. Det har jag velat hela tiden, men det var la på lite fippes beslut att bestämma. Men det ville hans liv. Så det blev lite tråkig uppdatering, graviduppdatering också, eftersom jag mår så bra som jag gör. Och magen växer såklart. Och jag har börjat känna ganska mycket inne i magen. Bebisen, så det är ju trevligt. Men jag följer liksom inte, jag har ju en sån app som jag skriver in och har koll på, så, men jag glömmer liksom titta den också.
Jag vet inte, det är väl bara för att inte... Man kan hela gången nu så att säga. Alltså det är inte lika intressant, låter ju fel att säga. Men det blir inte riktigt samma sak med tredje barnet för mig. Jaha, vad gör vi då när vi är hemma och är lite kassa? Oh, nu ringer de. Hej Johanna. Ja, hej, det var Helena här från specialistmödravården. Hej. Trevligt. Ja, tack så mycket. Tack. Tack, hej. Okej, måndag klockan 10. Aj. Jag får så lätt mascaran rätt i ögat. Bara för jag är så van vid att ha linser. Och det ska jag nästan till idag. Jag är så van vid att ha linser i. Och då stöter man bara emot lite grann, så kändes ju inte det liksom. Så att därför har jag lite svårt att hålla avstånd. Jo. Tanken är så här nu. Eftersom det var ju så i måndags att då hade ju inte Fippo fått följa med till rutinultraljud. Och jag vet inte hur det är nu när det har bokats om tid. Men jag vill inte låta som att jag skulle vara den som bokade om min tid för att sambo skulle följa med. Så vi hade lagt upp ett upplägg då. Som är så här. Att jag tar själv reda på vad det är för kön, förhoppningsvis. Och så ska jag åka in dem och köpa något litet plagg. Efter jobbet slår vi in det och så ska barnen få öppna paketet. Så blir det en liten kul grej för hela familjen. Så då kommer jag alltså själv veta under hela dagen. För den som tittar på filmen kan ju gärna få kommentera nedanför vad ni tror det blir. Utbyggnaden. Där har vi Agnes. Hej, hej. Och där kommer glad Elin. Är du glad? Vem ska sova i detta rummet då? Ska du sova här? Ja. Nej, ja. Ingen av er. Mamma och pappa ska sova här. Vi ska visa vårt golv. Ja, jag vet. Men vill du komma in? Ja. Kom då. Kom. Vi får inte stänga här bara för snickaren ska in här sen. Ni är golvet. Eller golvet vi ska ha. Det heter Heritage Limestone. Så sjukt nöjd jag är. Det blev riktigt. Ja. Kommer snorisen. Och så här har vi då testat lite. Vi har testat två i olika färger bara. Det här är Apricot Nud. Och det här var en Desert Pink. Men den blir supermörk. Så att den här ska vi ha. Det gör inte sig riktigt rättvist här på filmen. Men den är lite apricotnöd. Jag vet att det är lite inslag av lite orange ton på något sätt. Men ser jättefin ut i alla fall. Och här i vardagsrummet ska vi fortsätta med äggvit som vi har i matsalsdelen. Då tänkte vi att det blir bäst så. Nu ska vi snabbt.
här dags till. Kalla. Och så här blev trappan. Så den ska bara behandlas också, men den kommer se ungefär ut så som det gör, för det var den färg vi ville ha. Vad fick Alma? Mamma. Ja? Alma vill godishon. Toast. Godis toast. Mm. Det är mindlös, mamma. Pappa. Det är mindlös. Vill jag veta vad den kan stå? Jag vet vad den kan stå. Ja. Men vi vill inte ha den så låg. Var det bra på lekplatsen då? Ja. Det går inte att smälla. Var du glad i när du skulle åka vagnen hem? Va? När du åkte vagnen till bilen? Inte. Var du sur då? Jättesur. Det är inte varm vagnen. Nej. Det blir kaos. Det är kaos. Oj. Är det läskigt? Det är läskigt. Titta inte på det då. Så. Då är vi tillbaka hemma igen. Efter lite lekplats och lite kaos. På väg tillbaka från lekplats. När båda barnen ska sitta i vagnen. Så att det blev att jag åkte in och köpte lite sibillamat. För enkelhetens skull. Så nu sitter vi här och har ätit en god lunch. Och så har jag även försökt att jobba lite. Vilket är ju sådär enkelt när man är ett underförsäljning själv och en så pigg och döda barn. Men det är lite stressigt att vara hemma så här länge själv när man inte har någon som ersätter en. Och så hade jag slita och så hade jag även en VFI-kandidat som skulle starta denna veckan hos mig. Som jag tycker väldigt synd om nu, att hon inte fick komma på hela den här veckan. Men hon ska vara där i 3 veckor till, så det är tur i alla fall. Och väldigt förstående, såklart. Så nu har jag tänkt att vi ska vara här och chilla hela eftermiddagen. För det tog musten ur mig att vara iväg. Vi bakar ju lite chokladbollar igår, så vi får väl ha lite fika sen. Ja, hur många har du? 1, 2, 3, 4 har jag. 5 har du. Ja, det blev inte jämnt. Men det var bara 4. Ja, men det gör väl ingenting. Vi ska bara prova spela en gång. Ja, vi börjar då. Ja, så. Till stället så måste man lägga en elefant eller en fågel. Och då lägger mamma en... Lägger jag... Får låta den vara där. Den ska vara där. Hör du? Så, lyssna nu på mamma. Titta. Så, lägger mamma en fågel. Där. Och så ska du lägga apa eller elefant. Titta på dina. Titta. Ska du lägga elefanten där? Vill du lägga den där då? Nu kände jag spontant att det var dags för lite chokladboll. Jag känner att jag längtar så mycket tills... Vi ska få möblera och nej, de har bara titta på utrymmet där. Nu ser man att det är när man tittar där soffan kommer att stå och så har man bara utsikten
ut mot liksom åkern och bara ha en utsikt. Det gör att det blir så mysigt att sitta där och spela en video och så. Jag längtar så mycket. Ska du åka puka? Vad äter du? Oh, Anna är duktig. Chokoladboll. Handdammsugare Dyson. Det är nog det absolut bästa vi har investerat för lite mer pengar. Varenda krona. Eftersom vi har 3 djur, 2 barn, snart 3 och 2 vuxna. Så dammsugar vi typ varje dag, lite överallt. Så sjukt bra. Och förenklar vardagen lite. Jag känner nog så här att jag, om jag inte filmar mer, kanske filmar lite till som jag lägger till. Annars så kommer jag nog avsluta videon här. Sen ska vi bara, när Pippa kommer hem ska vi bara laga lite käk och så blir det bara en lyskväll. Så att jag, därför tänker jag att jag avslutar här. Så att tack för att ni kollade på den här videon, så ses vi nästa igen. Ha det bra! Och glöm inte att prenumerera på kanalen. Och tryck gärna en tumme upp om ni tycker om att följa oss.